undrar om inte du har satt på denna syna. Ha? Jag undrar vad du har gjort med denna syna. Jag tror nästan hon är lite kär i dig. Varför? Därför att hon var så arg i början och allting. Nu liksom, nu är det bara... Åh, du är så läcker och du är så duktig och du är så fin och du är så... Du vet, i början var hon bara arg. Allt hon skrev så var hon bara arg.